Arkadspelet Pong hade gjort succé. Gammala historien om hur programmeraren Al Alcorn fick åka ut till restaurangen Andy Capp's Tavern en dag för att reparera den prototyp man nyligen ställt ut bredvid flipperspelen. När Alcorn då undersökte maskinen så fann han att den var så full med mynt att de mekaniska funktionerna hade blockerats. Det var alltså inte en bugg, den var helt enkelt för populär. Ataris grundare Nolan Bushnell fick mer smak och uppmanade alla sina arbetare att vara så kreativa som det någonsin gick. En anställd vid namn Harold Lee tyckte 1973 att det var på sin plats med en hemmaversion av spelet, och då gjorde man det. I sedermera sedvanlig Atari-anda så fick den också ett kvinnligt kodnamn, Darlene, därför efter en vacker kvinna som jobbade för företaget. Al Alcorn kopplades givetvis in till projektet och han började tillsammans med Lee att arbeta fram potentiella designer och prototyper baserade på samma digitala teknik som man använde i sina arkadspel. Av ekonomiska skäl jobbade de i skift. Lee gjorde grunderna på dagarna, Alcorn finputsade på kvällarna och nätterna. Till en början använde man sig av sladdar som gick kors och tvärs genom hela maskinen. Sen så hittade man ett dyrare men lite enklare alternativ. Man lät Alcorn och Lee designa ett chip. Det här chipet var någonting av det mest avancerade som kommit fram med elektronikväg vid den här tiden. Bushnell och kontorskossen Gene Lipkin frågade runt bland leksaks- och elektronikaffärer om de var intresserade av att sälja produkten. Men affärerna avböjde på grund av att man trodde konsolen var för dyr och därmed inte tillräckligt attraktiv för konsumenterna. Istället vände man sig till postorderföretaget Sears, vars sportavdelning sålde Ralph Beers Magnavox Odyssey. Tom Quinn, högt uppsatt på Sears, tyckte det verkade intressant och gav Atari ett erbjudande som de dock avböjde. Både Bushnell och Lipkin trodde att man kunde få ett bättre deal någon annanstans. Januari 1975 visade man upp konsolen på mässa, och även om få intresserade sig för hemmapong så mötte man Quinn igen och lyssnade mer noga på vad han hade att säga. Atari-duon reste till Sears Tower, som på den tiden var världens högsta byggnad, och fick trots vissa tekniska problem under uppvisningen beröm och ett avtal. Nolan Bushnell berättade för Quinn att man kunde producera 75 000 exemplar fram till julförsäljningen, men Quinn ville ha dubbla. Bushnell kunde inte göra mycket annat än att gå med på det, trots att han visste att det skulle bli omöjligt att bygga så många konsoler. Man fick därför expandera och förvärvde en ny fabrik som kunde tillverka tillräckligt många exemplar. Pong fick till en början namnet Sears Telegames innan Atari ett år senare kunde släppa maskinen under sitt eget namn. Magnavox Odyssey-skapare Ralph Baer var inte helt glad. Magnavox hävdade att Atari inkräktat på deras patent, och Bushnell medgav att han hade sett Bears maskin, men han hade inte blivit imponerad. Den var rätt medioker. Istället för en dyr rättsprocess valde företagen att göra upp utanför rätten. Atari fick köpa en licens som medgav att de gav 700 000 dollar och gav också bort rätten att använda sig av Atari-produkter som släpps det närmsta året till Magnavox Odyssey. Inte helt överraskande så tog Bushnell och gänget ganska så lugnt under den tiden och sköt upp nästan alla sina releaser till året därpå. Atari Pong var en revolution och blev en succé i hemmen. Precis som folk gör vid stora konsolsläpp idag så stod människor i butikerna och köade tidigt på morgonen julen 1975 för att beställa hemversionen av sitt favoritarkadspel. Kloner och olika versioner av spelet fanns överallt på marknaden. Många blev också riktigt populära. Därmed kan man konstatera att hemmapong visserligen inte var först, men däremot det första riktigt populära tv-spelet.